Så då har du en hel industri runt om, va? Du kan sälja säkerhetsnålar och allting. Men det coolaste exemplet måste ju vara Milli Vanilli. Heter de inte så? Ja, men alla de som kom på den där, vet du, du har ju alla de andra Milli Vanilli, de som sjöng. Oh, såg du det? Det var så himla bra. Girl You Know Is True heter den låten där, va? Ja, just det. De hade ju flera hits. Min bästis från 80-talet, Pernilla hette hon. Hon spelade ju deras vinyler hela tiden. Och jag tyckte nästan, alltså, jag lyssnade ju på hårdrock, så jag tyckte det var jättetradigt, men jag tyckte ändå att det var nästan lite synd när de blev avslöjade, för då har man ju ändå vuxit upp med dem där mer eller mindre frivilligt. Det var ju så pinsamt också. De satt ju där på någon jävla det var en sån här presskonferens, och så sitter de där så tyskar de också, som kan säga no we did not do this, we had no, we sing very good så här. Och så sen så kom de så här, well sing then, sing, sjung då för fan, sjung då. Och så var de så jävla pressade, så här, och så